sprudlande oas. Inom EU-länderna så finns en gemensam regionalpolitik som bland annat ska hjälpa regioner som har stora och långsiktiga problem i industrin. Och det är det här som är EUs strukturmål 2. Fyrstad tillhör ett av de fåtal regionerna i Sverige som tydligt uppfyller EUs krav på det här området. Men det finns också andra mål 2-områden, till exempel mål 5b som omfattar norra och mellersta Bohuslän och Dalsland. Och det ska vi återkomma till i ett senare program den 22 april. Men Fyrstad alltså, här behövs nya jobb. Runt 15 000 människor söker arbete i Fyrstadsområdet idag. Med egna insatser, med nationella pengar och med EU-stöd så ska det nu kunna skapas nya och tryggare jobb genom nya företag, ny teknik, kompetensutveckling, nya industriella områden, utveckling av kommunikationer med mera. Kanske 5-6 000 nya jobb. Det låter ju ganska bra, inte sant? Regeringen har slagit fast 5 huvudpunkter i sina direktiv och det är små och medelstora företag, forskning och utveckling, utbildning och kompetensutveckling, naturresurser och turism och IT-tekniken, den så kallade informationsteknologin. Och det här tänkte jag att det ska vi prata lite närmare om idag, de här olika områdena. Men jag tänkte ändå att vi skulle börja med programskrivandet och de här planerna överhuvudtaget. Och första frågan går till landshövdingen Bengt K. Johansson. Vad betyder hela det här EU-arbetet? Kan det verkligen bli jobb, 5-6 tusen jobb av det så småningom? Ja, det tror jag. Det är bara det att vi kommer aldrig riktigt kunna avläsa hur många jobb det blir. Därför att vi ska ju igång som en följd av att gå framåt för Sverige överhuvudtaget. Och jag tror att det är oerhört viktigt att vi inriktar det här arbetet på, ska säga, de långsiktiga strukturella förändringarna som behövs i Fyrstad. Så att vi inte i framtiden råkar in i så djupa svackor som vi har gjort nu. Utan kan behålla jobben mycket bättre genom att vi har mera motståndskraft mot konjunkturförändringarna. Vi är mer teknikinriktade. Men du tror på allvar att det här faktiskt kommer att bidra till en förändring i Fyrstad, till nya jobb, till kanske strukturförändringar, till ny teknik, att det blir på det sättet också? Ja visst, det är ju på gång en hel del saker redan, men det här ger oss en väldig möjlighet som vi inte skulle fått annars, genom att vi då får ekonomiska resurser på ett annat sätt. Och dessutom så rycker det ju tag i liksom alla människor som jobbar och tänker på det här området. Och det vore väl hemskt konstigt om inte det skulle ge väldigt goda resultat. S-Anders Larsson från Vänersborg. 5-6 tusen nya jobb. Hur kan man komma fram? Hur vågar man ge sig på någon siffra överhuvudtaget? Hur kan man komma fram till det? Nej, man kanske inte ska räkna så där direkt på detta. Men vi har ju sett nu att Länsstyrelsen har haft ett antal miljoner och jobbat med och gett ut konsultcheckar och annat, och det har gett ett väldigt utbyte i form av arbetstillfällen. Tittar man på det sättet så kan man väl ändå räkna i den nivån du beskrev här. Du är ordförande för Fyrstadskommittén. Hur viktigt tror du att den här programskrivningen för Fyrstad, att den kommer att vara nu före 5 maj? Klart att det är viktigt att man får goda idéer och uppslag med sig från början som man sen kan vidareutveckla. Men annars, programskrivningen i sig är ju uppbyggd på det sättet att väldigt många olika initiativ ska rymmas in under den här programskrivningen. Men det är bråda dagar, Rickard Sigfridsson. Ni har jobbat länge redan och ni har ändå väldigt bråttom för att bli klara. Om du ser till hur allmänt eller hur detaljerat det här programskrivandet behöver vara, vad svarar du på det? Ja, det ska innehålla klara bitar där vi vet vad vi vill för någonting i det här fyrstadsområdet, och det beror ju på alla aktörerna som finns med här. Men själva programmet, det följer då en viss och disposition som är upplagd av EU-kommissionen, och där ska vi ha olika rubriker, typ de som du nämnde inledningsvis här och andra. Men vad som är väldigt viktigt, och vi förstår när vi jämför med andra sådana här program som har gjorts inom EU, det är att man har klara prioriteringar, att man väljer ut områden som man känner är viktiga och som kan skapa de här förändrings
möjligheterna som landshövdingen var inne på tidigare. Är det det här som är skillnaden mot ert sätt att arbeta tidigare? Kan man delvis säga. Vi behöver gemensamt bestämma oss för vilka prioriteringar man ska göra lite tydligare än annars. Ja. Och det innebär också att man inte kan satsa på alla saker samtidigt. Mm. Om man går ner på den kommunala nivån, Lennart Björk, vad betyder det här för en enskild kommun själva nu, programarbetet, det som händer just nu? Hur pass detaljerat är det för till exempel Uddevalla? Ja, då har vi, jag tror att vi har lagt en viss grund som vi med det näringspolitiska handlingsprogrammet i Uddevalla kommun som förstärks då genom att man får då den här hjälpen med de här strukturfonden och den strukturplan som då läggs för regionen. För jag tycker det är väldigt viktigt för oss i de enskilda kommunerna att vi då arbetar regionalt i det här, och här har vi då möjligheterna att få den hjälp som vi behöver ha för att stötta upp dem. Men man tar ändå hänsyn till en egen kommuns särart, till exempel Uddevalla är ju inte likt Vänersborg och inte likt Lysekil, och det bryr man sig ändå om redan nu i programskrivandet. Ja, det är ju en av de, tycker jag, förutsättningar. Vi måste liksom arbeta med de förutsättningar som vi har då i de olika kommunerna, och det är också positivt ur det jobb som man nu ska fortsätta med strukturfonden, att vi har så pass bredd att då göra de här olika planerna på och har då möjligheter att erbjuda. Partnerskap har vi pratat om i det här programmet tidigare, det nya modordet. Vi ska se vad Erik Andersson från Trollhättan tycker om det ordet och vad man kan använda det till. Ja, det är väl det jag tycker är styrkan i det här sättet att jobba. Att här ska alla aktörer som i någon mening har med utveckling av regionen att göra samverka på ett brett plan och över alla gränser. Och det tycker jag är, det är verkligen styrkan i det här sättet att jobba. Men vad betyder det konkret? Vad betyder samverkan? Vad betyder partnerskap? Om du ser till din verklighet i Trollhättan, vad betyder det där? Ja, jag tror att det betyder att vi i mycket högre grad än tidigare måste samarbeta över kommunala gränser, över myndighetsgränser, över organisationsgränser, mellan företag. Ja, över alla gränser helt enkelt. Och det tror jag är den stora styrkan, och kommer att bli den stora styrkan i det arbetet att kunna få fram de nya jobben. Hur går det till? Ja, det går ju till på det sättet att det program vi nu kommer att ta fram för regionen, det ska ju förankras ut till alla aktörer så långt som det överhuvudtaget är möjligt. Och alla ska helst vara med och säga sin mening och ha sina synpunkter med i det här programmet. Ska vara med från början och tycka till. Mm. Någon av er andra som vill komma in på det här med partnerskapet, för det här är ju det som kanske är lite spännande, hur det egentligen vi ska arbeta med det, Bengt. Mm. Ja. Alltså det är det som är det intressanta. Vi måste först när det gäller att fastställa programmet bestämma oss för vad är det vi vill. Vad är det som är svagheter i fyrstadsområdet nu som vi måste se till att vi ändrar på. Hur mycket bättre måste vi bli på informationsteknologi? Hur mycket bättre måste vi bli på teknik? Men sen är det ju så att det är inte då staten eller någon annan som ska sätta nu ska det göras det och det, utan då är det utrymme för alla de initiativ som finns i en sån här stor region. Enskilda företag, kommunala projekt, organisationer. Och det är det som är det spännande här, att inom den ramen så kan det rymmas oerhört mycket. Och en hel del är naturligtvis redan fött. Det finns någonstans, och det är det vi ska försöka locka fram i det här arbetet genom att ha så många kontakter. Det är hela det här partnerskapet som heter. Lennart? Ja, när det gäller partnerskap så måste vi arbeta med samverkan. Och jag tycker att vi ändå i de olika kommunerna har en viss samverkan. Vi bygger upp nätverk, och det gäller att förstärka de här. Sen har vi, precis som sades, olika förutsättningar i kommunerna. Om vi tar Uddevalla och Lysekil med mycket småskalighet utav industrier eller företag, gör att vi måste ha en samverkan för att kunna gå vidare. Och när är det då man hör av sig till er, om det är några av tittare nu som har en god idé att man vill göra någonting, man kanske vill starta havsbruk, eller det kan handla om en uppfinning inom ny teknologi, eller man vill göra någon slags nätverk över området. Är det nu man ska gå in och säga i det här programarbetet, det här är viktigt? Eller ska man vänta till sen när programarbetet väl är lagt, eller är det för sent då, Anders? Nej, det går mycket bra att komma med de här goda idéerna just nu under programskrivningen. Men ingen ska ju känna att man är för sent ute, för projekt kan ju komma att läggas under hela den här
femårsperioden som vi har framför oss i det här arbetet. Men hör gärna över till länsstyrelser eller direkt till de berörda kommunerna i detta skede och beskriv vilka idéer ni har, så får man se hur det kan länkas in i det här arbetet. Rickard, vill du ha, var det samma? Eller? Ja, det var ungefär samma sak. Jag poängterar det att det är ett väldigt viktigt skede just nu när vi ska formulera gemensamt med programinriktningen. Den perioden är just nu och den är inte nästa år eller någonting sånt. Däremot de kommande åren, då ska olika de här idéer födas mot bakgrund av de här programmen som vi har då diskuterat fram. Så det är precis som så att hör av er, ni som har idéer. Och nu ska vi se om herrarna här kan bli konkreta. Den här programskrivningen, den är ju allmän, men trots allt så är det fem områden som är utsedda. Och då ska vi se vad det egentligen handlar om det här. Första området då, små och medelstora företag. På vilket sätt kommer programarbetet handla om små och medelstora företag? Vad är det ni vill med området? Vad ska förändras? Kan ni ge några exempel? Vem av er vill komma in i det här? Lennart? Det är ju ändå så att vi har ju ett akut behov att få igång sysselsättning i den här regionen. Och det finns två sätt som jag tycker man ska arbeta med. Hur är arbetslösheten i Uddevalla till exempel? Idag så är det 4 000 arbetslösa ungefär. Utav dem så är det då 1500 som går i arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Och den 2,4 då ungefär i öppet arbetslöshet. Om man ser till Uddevalla, så de som finns i... Nu kommer jag inte ens ihåg vad ordet kallas för, när man så att säga får bidrag av olika slag eller är indragen i den offentliga sektorn. Transfereringssystemet kallades det finns för. Ja, det finns något som kallas. Ja, hur stor procent var det i Uddevalla? Det vågar jag inte säga, den siffran har jag inte. Men okej, Uddevalla är extrem på det sättet att det finns väldigt få tillverkande företag. Och fortsätt. Vi har ju inom just tillverkningsindustrin, de som är sysselsatta i Uddevalla, så är det ungefär 8% som jobbar inom den tillverkningsindustrin. Och då kan man ju se lite historiskt tillbaka, bara för några år sedan så var vi ungefär någonstans mellan 18-19%. Så alltså mer än halveras under de här åren på 90-talet. Och när det gäller sysselsättningen så menar jag att det är väldigt viktigt att man jobbar i ett kortsiktigt perspektiv. Men vi måste också jobba i ett långsiktigt perspektiv. Och där ser jag då det här jobbet med strukturfondsmedlen, att vi då får arbeten som är långsiktigt. Kan du konkretisera då? Små och medelstora företag. Vad gör man då? Ska man hitta nya? Nu har Volvo-fabriken kommit till exempel till Uddevalla. Är det något man kan använda i det här i EU-perspektivet? Ja, det tror jag man mycket väl kan göra. Det är en liten motor, och ur den etableringen som med biltillverkning i Uddevalla ger också de befintliga företagen i Uddevalla möjligheter att utvecklas. Vi har 8 företag som har mer än 25 anställda i Uddevalla. Det är väldigt dåligt basindustri i Uddevalla. Men vi måste ändå utveckla den befintliga industrin samtidigt som vi också försöker att vi få... kanske kan hitta nya nischer, ja, nya företag. Det. En stark industristat som Trollhättan, behöver Trollhättan det här små och medelstora företag? Men för även er arbetslöshet är tung? Ja, den är mycket tung. Vi har väl en öppen arbetslöshet runt 11%. Och med det ligger vi ju några procentenheter över riksgenomsnittet, tyvärr då. Och vi behöver i allra högsta grad små och medelstora företag till oss som kompletterar de stora industrierna som vi har. Och jag tror att i Trollhättan finns just den här industriella miljön kvar. Trots att vi har tappat många industrijobb så finns det ändå en rejäl industriell bas kvar. Och det är ju till och med så att inom vissa spetsområden så ligger vi ju, har vi en bra position. Volvo Aero, Saab och andra företag ligger väl framme på sina respektive områden. Och jag tror att just i den miljön så ska man kunna utveckla också småföretag. Till exempel som underleverantörer till den större industrin. Får jag fylla på? Kort. Jag tror att när ett företag idag bestämmer sig för om man ska bygga ut eller flytta till ett område, säg till Fyrstad här, då tittar man kanske förr på, finns det arbetskraft, finns det bostäder? Nu tittar man i hög grad på, finns det en miljö med småföretag, konsultinsatser och sånt som vi kan vila på? Därför att de vill ägna sig åt kärnverksamheten och inte sprida ut sina resurser för mycket. Och då är det oerhört viktigt att det finns en sån miljö med massor av småföretag. Det är det jag tror man ska försöka få fram. Rickard? Ja, det är just den här miljön kring biten, kring hur företagen jobbar i en region.
vilka kontakter de kan få. Det här uttjatade begreppet nätverk som är så oerhört viktigt. En sån här positiv sak som vi ska utnyttja nu i det här nya sammanhanget, det är också det vi har drivit tidigare, nämligen det här Business Innovation Center, BIC, som kommer att etableras och som vi har varit under födslovåndor ett tag här framöver, men som nu sätter sig under året 1995. Mm. Och det kommer att hamna, det passar bra i nästa målområde egentligen, forskning och utveckling. Det kan man höra ihop med BIC i det området också. Det hänger mycket ihop med det, ja. Men det ska vi prata om efter vi har varit på besök i Danmark, för att vi ska se lite hur det ser ut ute i Europa, vårt närmaste grannland. Förra veckan så besökte vi akvariet i Hirtshals och såg vad EU-pengarna gjort för Lysekils vänort. Men Aalborg är alltså också ett mål 2-område och idag så gör vi ett nytt besök. Nordjylland, Danmarks Norrland. Här dominerar traditionellt jordbruk och fiske. Men regleringarna har satt en gräns för tillväxten och arbetslösheten är stor. Därför är Nordjylland stödområde i EU. I Hirtshals bygger man Norges port mot Europa och satsar hårt på turism. Huvudnäringen här i Hirtshals har varit fiskeriavärvet. Det har det varit helt tillbaka från 1930. Det är det fortsatt. Och huvudnäringsvägen vill också i framtiden vara fiskerierväret. Men vi måste självklart nog inrömma att fiskerierväret har tidigare utgjort cirka 80% av den samlade näringen här i Hirtshals. Det är det inte längre, och det vill det heller inte vara i framtiden. Det vill alltså gå tillbaka. Men det betyder självklart så att vi ska så försöka att lave några ytterligare arbetsplatser på grundlag av erhvervet. Och det vill säga att vi får någon motorväg, huvudväg ført här till Hirtshals. Vi har färjetrafiken, vi har havnen som en stor infrastruktur, och därför får vi det som ett trafikknutpunkt. Och därför vill vi få några supplerande ting, det heter trafik. Vi får några supplerande, det heter turisme. Men fortsatt vill det vara fiskerierhvervet, det vill vara huvudnäringsvägen. Konkurrerar ni med Fredrikshamn om Europatrafiken? Det är klart, men vi konkurrerar inte direkt med Fredrikshamn. För Fredrikshamn är det så att de är ju liksom porten där går in från den svenska sidan, medan vi är porten där går in från den norska sidan när det drejer sig om in mot EU. Men då måste vi så se, liksom se situationen i ögonen att Sverige är nu med i EU. Norge blev inte med i EU. Och det ger ju en ändrad situation i förhållande till Fredrikshamn och Hirtshals. Jag menar så att vi är stort sett måske rimligt tillfredse med att Norge inte kom med i EU. För det ger oss några möjligheter för att det eventuellt är några norska verksamheter på olika vis där gärna vill placera sig innanför EU. Nordjylland hoppas precis som Bohuslän att få norska företag att etablera sig innanför EUs gräns. Danskarna bygger snabbt ut en motorväg till Hirtshals för att stimulera Norgetrafiken. Men svårigheten är att få norrmännen, som i allt högre grad väljer Nordjylland på sin väg söderut, och stanna till i Hirtshals. Det är detta som ligger bakom Hirtshals hopp om att bli Norges port till EU. Och det är därför satsningen på turism och det välkända Nordsjömuseet, där EU bidragit med 40 miljoner, är så viktigt för Hirtshals. Och där vi är porten, kan man säga, till Europa, att vi är porten till Norge, där hvor vi har de största trafik på Norge, så är det alltså några möjligheter där som vi självklart ska undersöka och försöka att utnyttja. Hur hög är arbetslösheten här i Hirtshals? Arbetslösheten i Hirtshals, den är ju mycket svängande, men den ligger ju omkring, på den här tiden år ligger vi omkring 15-20% arbetslösa. Men vi måste så inrömma att det är ju säsongbetonat, i och med att fiskerierhverv är säsongbetonat. Och det betyder att vår arbetslöshet den stiger och faller. Men jag vill säga att uppsvinget är på väg. Fredrikshamn, ja. Det är en märklig känsla att kliva av färjan i Fredrikshamn. Att bara stå en stund och titta ut över hamnen och varven. Och bara lyssna till alla ljuden, all aktivitet. Fredrikshamn sjuder av aktivitet. Truckar kör plåt och kranar lyfter fartygssektioner. Ekot av metalliska ljud sprider sig över hela hamnområdet. Och går man närmare varven syns det skarpa ljuset från svetsaggregaten. Som svensk blir man förvånad. Varför håller danskarna på så här? Har de inte hört att det inte går att bygga båtar? Vet de inte att det inte är lönsamt?
Med det svenska kronfallet gnagande i plånboken och i självförtroendet känns det inte heller som det vore läge för att tala om det för dem. Istället börjar vi undra varför Danmark bygger båtar och tusentals danskar har jobb på varv. På 70-talet var Sverige en av de ledande varvsnationerna. Så kom oljekrisen och varvsnäringen fick problem över hela världen. I Sverige förstatligades varven och stagnerade. Nu är de nedlagda. Men här i Danmark lever fortfarande varven. Och bara här i Frederikshamn sysselsätts 2500 personer i de två varv som finns kvar. Vad är förklaringen? Ja, det finns alltså två varv i Frederikshamn. Danjard som bygger tankers och större containerfartyg är det största med 1600 anställda. Och så Örskov med 900 anställda som bygger färger och containerfartyg. Ett varv som bara växer trots alla odds. Hans Christian Stutzgård från varvsledningen berättar att varvet aldrig varit större än idag. Och när vi talar om förutsättningarna i Sverige så skakar han bara på huvudet. Stutzgård berättar att Örskov har en stor del av sina underleverantörer i Sverige. Varvet köper bland annat sitt stål från Luleå. Man köper dörrar från Alvesta för 2 miljoner om året och propellrar från Kristinehamn. Och Örskov köper ingenjörsteam från Uddevalla. Han hävdar att Sverige bibehållit sin underleverantörsbas och därför borde kunna ha en egen varvsindustri. Varför Sverige inte har det vill han inte uttala sig om. Varför har Örskov lyckats så bra då? Ja, det är andan, säger Stutzgård. Vi är ett litet varv och har lätt för att anpassa oss. Vi har rätt produkter och vi har byggt upp varvet successivt och återinvesterat vinsten hela tiden. Jag frågar honom vad han tror händer när danskarna måste sluta med varvstöd 1996. Stutzgård tror att de danska varven kommer att överleva eftersom danskarna samarbetar och går sin egen väg. Han tar Lindövarvet i Odense som exempel. Varvet är ett föredöme för hela världen. Där jobbar idag 2500 anställda med att bygga stora tankbåtar och linjefartyg. Varven betyder naturligtvis oerhört mycket för Frederikshamn som har 35 000 invånare. Tillsammans är de den största arbetsgivaren med 2500 anställda. Vad är det då för skillnad mellan Danmark och Sverige? Ja, danska varv, de gick in i en kris tidigare än de svenska. De tvingades anpassa sig. I Sverige förstatligades varven. Enligt Torkel Christiansen på Varvsföreningen i Köpenhamn innebar förstatligandet att de svenska varven somnade in. De utvecklades inte. I Danmark förstatligades aldrig varven. Varvens ägare och staten var överens. Varven skulle bevara friheten. Näringen sanerade sig själv. Flera varv gick i konkurs, men inga större varv lades ner. Danskarna satsade också på teknik och forskning. Istället för att bygga båtar av sysselsättningsskäl så funderade man på hur framtidens varv skulle se ut. Idag har Danmark ett av världens modernaste och mest effektiva varv, Lindövarvet i Odense alltså. Danskarna har också en större politisk pragmatism. Ja, det menar Kai Renström på Sjöfartens analysinstitut i Göteborg. Han är en av Sveriges främsta varvsexperter. Svenskarna ska alltid ta på sig tagelskjortan, säger Kai Renström. Vi ska vara så renläriga och överdriva allting. I Sverige avlöser doktrinerna varandra. Det går inte att bygga båtar, hette det, och så la vi ner en hel industrigren. Det är flera faktorer som gjort att danska varv överlevt men inte svenska. En viktig faktor är naturligtvis att Danmark, precis som de andra EU-länderna, bibehållit varvsstödet. Det ligger idag på 9,5%, precis som genomsnittet i EU. I Sverige fanns en ideologisk klyfta. Stödet till varven kritiserades hårt, inte minst från arbetsgivarhåll. I Danmark är det inte så, tvärtom. Varven i Danmark har mycket goda relationer med de danska redarna. I vissa fall ägs varven till och med av redare. Exempelvis Lindövarvet i Odense, som till stor del ägs av redare P.A. Möller. Detta gör att varven ständigt får nya beställningar från de danska rederierna. Faktum är att flera av de danska varven aldrig varit större än idag.
Det handlar mer om politik än om ekonomiska förutsättningar enligt en bedömare i varvsnäringen i Danmark. Sverige har bestämt sig för att inte satsa på tung industri eftersom man inte tror att den har någon framtid. Ja, arbetslösheten är alltså hög på Nordjylland trots EU och mål 2-område. Värst är det i Hirtshals, men kommunen verkar målmedvetet inriktad på att anpassa sig till nya tider. Man har lagt om kursen från det ensidiga beroendet av fisket till målet att bli Norges port mot Europa. Jag vill inte säga att vi är ett underutvecklat område, men vi är i alla fall ett område som har problem ekonomiskt och beskäftigelsesmässigt. Och det är det vi får någon investeringar eller någon medel ställt till rådighet för EU, som vi självklart ska utnyttja. Men i Fredrikshamn verkar folk sorglöst ointresserade av att det inte går att bygga båtar och att det är fel att stödja varvsnäringen. Cirka 2500 varvsanställda jobbar lugnt vidare på de två varven. Och inte ens utsikten att inom några år förlora varvsstödet tycks oroa dansken. Han tar den saken med ro, precis som han gör med EU och deras stöd 2-område. Jag tror på den egna regionen måste vara en av förutsättningarna för att kunna åstadkomma någonting. Och här undrar jag om inte vindarna har vänt lite grann i Fyrstad. Visserligen så är det fortfarande ungefär 15 000 människor som söker arbete. Men den djupaste lågkonjunkturen verkar vi ha bakom oss. Och med nyanställningar på Saab, med etableringen av Volvofabriken, med exportindustrin som går bra, så känns det som att det är en förändring som är på gång och att också det handlar mycket om psykologi och framtidstro. Och det här är väl, ja, det är väl viktiga saker, Anders. Ja, det är alldeles uppenbart att vi har gått ifrån en situation där det fullkomligt haglade varsel över oss till en situation som ändå har stabiliserat sig, och att vi nu har blivit mål 2-område annat gör ju att det finns en optimism och en framtidstro på många sätt. Och man känner på något sätt den här styrkan, koncentrationen, partnerskapet var vi inne på tidigare. Jag tror alltså att detta är betydelsefullt, att vi möts, att vi ger varandra injektioner från olika håll, och på det sättet så det här som du säger psykologiska, det har en oerhörd betydelse, tror jag. Känns det överallt eller känns det bara i vissa, exportindustrin självklart att den finns, att det känns där, men trots allt med den tunga arbetslösheten som finns, finns det ändå en framtidstro även på andra områden? Jag tror att samhällsklimatet är helt annorlunda idag än det var tidigare, för det var så dyst när tusentals personer, familjer blir utan inkomst och så vidare. Vi är inte där just nu, även om vi är fullt medvetna om att det är många som har det oerhört besvärligt, så är ändå klimatet i stort annorlunda, det vill jag påstå. Jag skulle vilja beskriva det så att vi för 1,5-2 år sedan så satt vi just och visste att vi måste göra en massa saker som lyfte Fyrstad upp till en högre kompetens och ny teknik och sådär. Och det fanns massor av idéer, men vi liksom orkade inte fram. Det fanns inga pengar för det. Man fick skjuta på det. Och nu liksom finns den chansen, både genom att det finns ett allmänt drag i konjunkturen och att vi har fått den här möjligheten med mål 2-området. Mm. Det känns bra. Vi får lägga till då, så att vi orkar ju fram på kommunikationssidan och infrastrukturen, men det här är ju mycket bredare och gör det mycket stabilare långsiktigt. Mm. Ska vi fortsätta med de här områdena då som regeringen har sagt att man ska jobba extra mycket med i mål 2-arbetet? Forskning och utveckling, Erik? Ja, det som jag tycker är fantastiskt med den här regionen Fyrstad är ju att här finns ju ett stort kunnande inom många områden. Rymd, teknik, bilar, flyg, marintekniska saker. Det är en hel del det. Ja, och det är det som är det styrka med området. Och det är klart, det här är viktigt att vi kopplar på forskning och utveckling också. Och gör det tillsammans med högskolan, samhället och näringslivet. Så att vi kan komma i spets på de här olika områdena. Finns det någon forskning idag? Vill du hävda det? Jag tror att det kan bli mycket bättre. Ja, forskning pågår ju ute i de stora företagen. Det ska vi ha klart för oss. I Trollhättan exempelvis, på Saab och Volvo Aero pågår det ju mycket sådant naturligtvis. Men jag tror den ska breddas och kopplas ihop med den högskola vi har. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Mm. Och med det kan vi gå över på nästa målområde som ju faktiskt handlar då om utbildning och kompetensutveckling. Och där, landshövdingen, det behövs göras en hel del vad det gäller utbildningen. Ja, vi har ju kämpat mycket för att vår
högskola i Fyrstad ska få den där kraften så att det liksom hela tiden bär framåt. Och i all synnerhet som vi ju har varit, ska jag säga, vi har haft en lägre andel som har haft en hög utbildning, och det är det som vi nu håller på att rätta till. Så vi ska för det första slåss för vår högskola så att den får de nya grenar och den nya den styrka som den behöver. Och sen tror jag också att vi ska säga oss så här att det underlag, högskola och den miljö som finns i företagen här i Fyrstad är så stark så att vi är en bra högskoleregion. Och i samspel med Göteborg som ju är en av våra stora högskolor så kan vi få fram den spetskompetens och det underlag som behövs för att industrin också ska säga ja, det finns folk, vi kan utbildas folk, vi är nöjda med den miljö som behövs. Anders? Nästan alla våra ansträngningar de inriktas ju egentligen på våra barn och barnbarn och att de egentligen ska kunna också få verka och bo i det här området. Och för att gå ner i nivå här efter landshövdingen då, så tror jag att det kommer att bli nödvändigt att samordna gymnasieskolorna i de här kommunerna i en organisation framöver för att få det djupet så att säga och den kompetensen även på gymnasienivån och också den samlade bredden. Risken är annars att man startar massa utbildningar på gymnasienivå som man slåss och så har man inte tillräcklig kompetens egentligen för det. Och det finns idag, det är ett uppenbart problem. Jag vet att det är så och jag tror att det mognar fram efterhand. Flera har varit inne här på att gränser måste rivas och så framöver. Och detta är ett område tror jag som kan komma att konkretiseras inom ramen för det här programmet. Mm, en bandutbildning måste vara i Vänersborg. Bandutbildning. Rickard Sigfridsson. Ja, nej, det här tror jag är alldeles riktigt det som Anders tar upp här. Men jag skulle vilja tillföra det också kompetensutveckling utav de som redan är yrkesverksamma och inte minst de som driver små och medelstora företag. Här finns en mycket stort behov av ytterligare insatser, inte minst när det gäller språk och marknadsföring och sådana saker. Där ligger finns en stor potential och det ska vi verkligen jobba med. För att man också ska kunna få stanna kvar inom arbetsmarknaden och inte sorteras ut så måste man också få fortsatt vidareutbildning. Ja. Det är inte bara maskiner som behöver renoveras utan också människor. Naturresurser och turism är nästa område. Rickard, vad vill du säga någonting om det? Vad kan vi göra? Turismen är ju stor redan idag. Naturområden, miljöområden måste ju kunna göras mycket kring. Det kan det definitivt göras. Fyrstad har ju inom sina områden, inom sina fyra kommuner, väldigt fina naturområden. Men när man talar om turism och naturområden måste man ju bredda perspektivet till att ta en större geografisk yta. Och hela Dalsland, hela norra Bohuslän, skärgården utefter Bohuslänska kusten. Men vad kan man göra? Ska man bygga nya konferensanläggningar eller ska man starta? Det tror jag inte. Det fanns ett projekt med torskodling till exempel, att plantera ut torsk för att sen ska folk komma dit och kunna fiska upp dem, eller vad ska hända? Ja, det kan ju vara en mångfald utav det här, men jag tror att det är väldigt viktigt att man samordnar sin marknadsföring och det gör man ju successivt i de här bitarna. Och just det här helhetsbilden, den är den viktiga. Det finns en potential. Men jag tror inte man ska bygga så stora anläggningar. Men okej, är det någon som vill det så gör man ju det också. Lennart? Nej, jag tycker när det gäller turismen så har vi goda förutsättningar. Vi har mycket på gång och det finns behöver inte byggas några nya anläggningar utan vi nyttjar de anläggningarna vi har och ger då de här möjligheterna till ett rikt friluftsliv. Därför det finns så pass stora, många olika variationer eller möjligheter i regionen som är viktiga. Det här projektet som Trollhättan håller på med älvrummet och beskriva både jag säger, industrihistoria och modern teknik idag. Det är oerhört fascinerande och viktigt för människors förståelse av hur förändringar sker och vad teknik egentligen innebär. Och där kan man väldigt klart och tydligt säga att så här mycket pengar satsar vi, så många jobb ska det ge, så mycket skatteintäkter ska det sedan ge i andra änden, Erik. Ja, det... Så man kan bedöma turismen även på det sättet i måttstocken av nya jobb? Ja, absolut. Det kan man räkna ut. Och det som landshövdingen antyder här, det är ett mycket intressant projekt som håller på att byggas fram i Trollhättan. Och som vi självklart har pratat om redan tidigare här i TV4-stad. Vi går över till informationsteknologin, framtidens nya nisch, IT-tekniken. Finns det något att säga om det annat än att det ska komma överallt och alla ska jobba med och alla tror att det ska förändra världen, fastän det kanske inte gör det, eller vad tror ni?
Ja, Bengt. Jag tycker det finns två aspekter. Det ena är ju att informationsteknologi finns ju i nästan allting idag. Det finns i våra bilar, det finns i våra flygplan och allting. Och en stor del måste därför också finnas i, här i Fyrstad. Sen finns det ju en bakgrund. Vi har ju televerkstäderna i Vänersborg där det finns bitar kvar av det här som man måste utveckla. Och sen har vi högskolan i Trollhättan och sen har vi som sagt var hela den här industriella miljön där informationsteknologin finns idag. Mm. Någon mer som pratar om IT? Rickard? Jag skulle vilja säga det här mediet vi sitter idag är ju ett typiskt informationsteknologimedel som kommer att utvecklas, det är jag övertygad om. Mm. Och där är det då att det finns en lokal TV4-station, det är viktigt. Det finns mera, vi har med tryckpressar och andra sådana här saker, det kommer heller inte att försvinna. Nej. Så IT är alltså, precis, IT det är inte bara det här nya utan det är redan det som redan finns. Och med det så är det här programmet lite grann slut. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Nu ska vi se om det blir på det här sättet som vi har pratat om framöver. Vi lär återkomma till mål 2-området. Men vi ska återkomma till mål 5b istället i nästa program. Nästa lördag då är det påskafton och då gör vi något helt annat. Men om 2 veckor, den lördagen, då ska det alltså handla om mål 5b-området. Som alltså omfattar norra och mellersta Bohuslän och Dalsland. Och så Värmland förstås också. Det handlar om den 22 april. We'll be right back.